Sista delen. Sista delen i frågestunden. Det är otroligt spännande och vi hoppar direkt in. Först 2,5 barnsliga frågor. Haha. Vad anser du om det tjej som arbetar för Bingo Company? Det är som arbetar som värdinnor och gör utvik. Själv har gjort sådana jobb, men anser att de flesta faktiskt är jävligt puckade. Inte alla förstås, men många. Jag tänkte att du måste ha fått träffa en del tjejer. Du kan ju inte ha haft så många givande samtal med dem direkt. Alltså jag måste faktiskt säga att jag har ingenting emot att man extra knäcker. Spelar ingen roll vad man extra knäcker som. Jag tycker bara att det är jävligt tråkigt med tjejer som fastnar i det här och sen tror att de ska bli nya Silvstedt. För att det är inte så många som blir det. Jag tycker att det är väldigt viktigt att man liksom gör andra saker, utbildar sig och satsar på andra saker och inte liksom bara gör det här. Och jag har ju träffat en del sådana tuttifrutti tjejer nu och jag måste faktiskt säga att många av dem är ju skitroliga. Mm. Är dina läppar äkta? Mm. Va? Mm. Ja, det är de ju. Nämn 3 tjejparfymer som du gillar. Tjejparfymer gillar jag Victor Rolf. Jag gillar Burberry Weekend eller Weekday Weekend. Jag gillar Chloes nya. Jag gillar CK Euphoria. Ja, det var 4. Ja. Vem är din äldsta vän? Håller du fortfarande kontakten med henne eller han? Min äldsta vän är Jolanta Kustholmen och vi har fortfarande kontakt. Din skinnjacka är dödssnygg. Vad är det för märke? Hur mycket kostar den? Vad finns den att köpa? Den är bäst. Den röda menar han då. Mm. Den måste vara den vinröda. Ja. Alltså den vinröda skinnjackan är mitt absoluta favoritplagg. Den fick jag av min pappa i julklapp för väldigt många år sedan. Han köpte den i en butik i Sturegallerian som hette Monroe. Som inte finns kvar längre på det stället. De har flyttat. Och den skinnjackan finns absolut inte att få tag på tyvärr. Mm. Ja, pratar du flytande polska, det gör du. Mm. Var du köpt din klocka, den silvriga? Var har du köpt dina Uggs? Vilket är bästa utstället i Stockholm? Jag har ingen silvrig klocka, så jag vet inte vad jag menar. Mm. Var har jag köpt mina Uggs i PK-huset på Matilde heter det, tror jag. Hej Katrin, jag har för mig att du och Alex fick en egen hörna eller någon form av plakett på någon Stureplans nattklubb som försoningspresent från någon som tackade nej till ett bröllop med kort varsel. Paret Schulmans hörna eller något sånt. Vad hände med den? Finns den kvar eller var det bara ett skämt? Ja, den fanns. Det var ju precis så. Precis så. Det var ju Uffe von Roth och Kristoffer Ahlbom som skulle komma till vårt bröllop och sen så dök de inte upp i sista sekund och så blev vi väldigt arga. Och då så för att be om ursäkt så satte de upp en tavla på mig och Alex på V, en nattklubb i Stockholm. Men jag tror inte att den finns kvar. Nej. Vilka egenskaper tycker du är viktigast när man ska anställa en person? Och är till exempel tidigare erfarenhet alltid viktigaste kortet? Vad tittar du efter när du söker folk? Nej, tidigare erfarenhet tycker inte jag är så viktig. Jag tycker viktiga är att man får en bra känsla för att människan är... Har rätt inställning. Alltså. Ja, men att det är liksom man märker att det finns energi och självgående människor. Det är viktigt. Mm. Vad är det för skor då på Mikael Bindefäs boksläpp? Det är mina, de där vi nitar på. Och de har jag också köpt i Cannes. Mm. Det är inget speciellt märke. Eller det är inget vanligt märke. Jag vet inte vad det är. Ska du på Blog Awards i år? Ja, jag tror att jag kommer. Det är lite... Min mamma fyller 60 samma dag. Så att... Men jag kommer ju såklart gå dit en stund. Ja, nu har jag... om du mot förmodan med tanke på din säkerhet angående ägglossning skulle bli med barn inom en snar framtid, skulle du välja en abort då? Nej, jag skulle inte göra abort. Jag tror på ödet alldeles för mycket. Om jag blir gravid så är det meningen att jag ska bli det. Och då får jag bli det. Ja, vi tar 2 snabba frågor. Får du också hem alla grejerna som lottas ut i Gurrivägen? Nej. Mm. Snyggaste tjejen enligt dig. Det är sista frågan. Snyggaste tjejen enligt mig. Skorupko. Ja, Isabella Skorupko. Det är en bra svar. Mm. Då kan du tacka alla och bara säga att det var trevligt och skåla. Och så. Tack för ikväll. Det var jättetrevligt. Och det här ska vi göra om väldigt snart. Skål. Hej då.